Tjena YouTube! Idag tänkte jag att vi skulle skjuta lite olika grejer. Så vi kan börja här. Har vi en hemmagjord grön kula. Här är 31 stycken gröna kulor i den. Det är ju Kinderägg som jag har byggt dem. Det är såna här gröna kulor. Sen har jag byggt en likadan fast med Dragon Eggs istället. Som jag tänkte vi skulle testa. Bara för att se skillnaden. Sen har vi Flashing Thunder som jag har moddat lite. Jag ville räkna stjärnorna i de skotten och där var... Jag får mig det var 4 stycken i den ena som var det 12 i den andra. Så det är väldigt olika verkar som. Men ja, nu är det salut istället. Jag plockade ut kulorna. Sen var det någon som ville se en sån Hawk-missil. På en Extreme. Så jag tänkte vi kör en sån också. Men vi kan ju börja med de gröna kulorna bara för att se hur de är. Okej, då testar vi en. Rätt så skaplig. Det ser ju de gamla så de låter lite mer. Okej, jag råkade stänga av kameran istället för att filma de två genomskinliga jag hade. Så jag har helt enkelt byggt 2 nya, fast med gula Kinderägg. Här är ju Dragon Eggs i den och så är där gröna kulor i den. Så det är exakt lika många igen. Men de var jävligt snygga. Det var synd bara att inte fånga dem på film. Så jag tänkte jag gör 2 nya så vi får med dem på film. Så vi börjar med den med bara gröna kulor. Jävlar. Det var till och med bättre tryck i. Eller de gula Kinderäggen. Det var nästan så jag flöt på mig. Men vi kör den Dragon Egg också. Ska vi se hur stor skillnad det är. Fan, det blir fräckt. Jag slår rätt upp luften. Och i och med att jag ändå är ute en gång till. I och med att jag fick gå hem och fixa 2 nya. Så tog jag med mig lite pytonvässare. Jag har inte testat dem så jag tänkte vi skulle testa. Om jag får ut någon. Så här ser de ut. Men vi testar. Det är väl någon form av fontän antagligen så. Vi får se. De var ju jäkligt snygga faktiskt. Knastra lite och sen lite sken. Men ja, vi går vidare helt enkelt. Okidoki, då kör vi en Thunder King salut. Eller en Flashing Thunder salut. Ja då. Den knallade bra. Men som sagt, det var ju mycket kul. Sist men inte minst har vi en Hawk-missil. Ska bara vika fram stubinen lite. Jävlar. Fan, de är grymma de. Riktigt snygga. Men ja, det var allt för denna videon. Har ni inte likat, prenumererat, kommenterat, gör det. Så syns vi nästa. Ha det allihopa.